Nu är det söndag och jag är fortfarande hemma hos Anders. Snart ska vi gå ut och promenera. Ja, det snöar. I väg till sjön. Yes, it's gonna be a good day. Säg hej till kameran, hej till publiken. Hej till publiken, kameran. Ja, nu går vi. Ja. Är du trött? Pust, pust. Det tog 2 minuter upp. Jaha. Och nu är man trött. Snor. Där gillar vi, va? Ja. Och där är ett vattentorn lite i fjärran. It's nice. Oh my god! Oh my god! Det är ganska högt. Hur högt tror du att det är? Till där nere? Ja. 20, 17, 17,3. 10, 15. Ibland så uppfattar man att det är högre än det egentligen är. I take pictures. Photographic pictures. Bright light. Dark room. Men, kan jag få lov att titta på den i fred? Fuck face of snow. Vi har kommit nästan hela vägen fram till Linneborgssjön. Wee! Fan vad djupt med snö det. Nej, jag tror inte jag heller. Jag har bara så stort som kan bli ställfrut. Jag har nog aldrig riktigt med att jag har gått på en sjö som ställfrut. Crazy. It's the lake. Linderborgssjön. Jag tror att det ska gå sönder hela tiden. Det känns som att det... Ja, det är rätt häftigt faktiskt. Bara stå mitt ute på russetatten. Så helt ställfrut. Det är som cement. Ja. Jag vet, vi ställer oss på samma ställe på isen. Du kan köra en bil, jag tror inte det händer så mycket. Är det frusit hela vägen ner så är det ju frusit hela vägen ner och går det. Alltså det är nog inte farligare att stå i mitten av sjön som det står i kanten. Eller ja, om man faller igenom är det farligare. Men jag tror att isen är tunnare inne vid kanten. Det går jättebra. Det var hans sista ord. Det bara går, där det inte är någon snö. Och så bara titta ner snön. Det var helt jävla... Helt disorienterad. Ja, det är lite scary. Råkar du? Yes. Va? Äsch. Råkar du? Va? Eller är det knakar i isen eller är det bara... Om det... Snön så knakar. Oj. Vi går tillbaka. Vad var det? Titta själv. Nej, det är ingenting. Det blir blött. Ja, det är ett bra tecken. Eller ett dåligt tecken. Men det är ett bra tecken eftersom du känner igen det. Ja. Och det är nu som det bara händer. Det är bara... Ja. Nej, jag tror vi går in till stranden igen då. Slushy. Slushy. Slicka på det. No way, man. No way! Ja, nu går vi in. Ja. Det var ett tydligt tecken hit, men inte längre. Och snö fungerar ju också isolerande. Så det håller ju säkert isen lite tunnare än vad den kanske hade blivit om det var ett... Typ ingen snö. Det är rätt tjockt med snö. Det är ju typ 2 decimeter. Oh, shit. Oh. Ja. Linderborgssjön. Vinter 2010. Januari 31. Minus 6 kanske? Ja. Det känns varmare. Ja, det gör det. Häftigt. Is på havet. Miserabelt sätt att dö. Trillar ner. Ja. Ja, det går fort i alla fall. Eller relativt fort. Ja, det handlar om minuter så är man nog död.